I den här boken som heter Personligt samtal med fritänkare så möter vi 24 välkända och spännande personer som berättar om sin syn på livsåskådningsfrågorna, existentiella frågor, livet, döden, vetenskapen, verkligheten, moral och etik. Och det gemensamma för alla de här personerna är att de har en icke-religiös livsåskådning. De är agnostiker eller ateister eller kallar sig humanister eller tycker helt enkelt att Gud är ett meningslöst begrepp som vi inte behöver förhålla oss till. Det är mycket spännande personliga möten med de här personerna. Det är sådana som Björn Ulvaeus och Eva Dahlgren, det är politiker som Gudrun Schyman och Nyamko Sabuni eller författare som P.C. Jersild och Georg Klein som ju också är cancerforskare. Vi möter filosofer som Torbjörn Tännsjö till exempel, vår astronaut Christer Fuglesang också och några internationella personer, Richard Dawkins, välkänd evolutionsbiolog eller den amerikanska filosofen Daniel Dennett. Det är kort sagt spännande och väldigt personliga intervjuer med 24 välkända personer om kanske de största frågorna som vi människor brottas med, de existentiella, fundamentala frågorna, men ur ett fritänkarperspektiv, ett icke-religiöst perspektiv. Tror att du kommer gilla den här boken.